sjukvården. Ja, så. Öska, så var det. Ja, men då är det. Det är det värsta området jag vet att köra på. Det är ju lite stenigt där ute. Så. Men ja, det är utsöra. Ja då, det ser skitfint ut. Och sen nu. Ja, är det på det där sättet? Det är bara åt helvete. Okej, ska vi måste ställa oss upp och vara med? Ja. Ja, det blir jävligt underligt med de här skarvar, så 100%. Nu har vi ändå kommit tillbaka lite grann. Några år sedan. De har ju fått till linjerna på något sätt som är, alltså på ett sätt är det ganska rätt, men det borde ha varit en... Man vill ha lite mer fönster på sidan, det ska se fint ut, men drack visar oss. Gå före oss då. Gå före oss nu, alla i friläge nu, ja. Okej. Har du haft lite sakta bara? Nej, drevet. Den har verkligen inte låg hastighet på sin längsta. Nej. Det är 4,5 knop, tror jag. Ja, jag kände direkt, men liksom hoppa till och så var jag färdig med det här. Alltså det är för att det är ett sånt backslag. Vi sitter 1-3. Eller 3-1. Och du ska 4 eller 5? Ja, 4-1 skulle jag ha det. Men du vet, då drar du med soppa. Så jag tycker det är ganska bra, ja. Jo, du lärde ju det här med hur mycket du ska gasa. Så nu kan man lägga ur igen, så rider vi. Jo, precis. Det är det. Lägg på båda. Vad ska jag nu då? Jag vet inte än. Du vill ha en afterkant. Jaha. Det kan du få. Det här är ju... Det här är ju en spring. Ja, varför inte? Lugna så att det hamnar något färdigt. Ja, precis. Ja. Det gör den bara färdig. Så där, nu är det. Okej. Okay. Ja. Det här kommer att bli fint. Ja, vi ska lägga oss på. Ja. Jag vill inte slänga så att han har massa glas där. Det är sådana här gånger gångjärn på sådana där jäkla ställen. Åker i sjön. Oj. Men du kan inte hoppa från den. Du vill till att hoppa då? Ja. Men jag kan göra det. Jag springer. Jag kan göra det. Då ska vi bara hålla rätt på den här änden. Det här blir jävligt bra med lite. Nu
nu drar vi, Åsa. Hej! Det kommer att röra sig. Nej, den andra kommer. Nej, det är den andra som kommer. Nej, nu åker vi framåt. Nu. Ni har ju varit gamla, men inte så här. Nej. Nej. Nu har vi visslet. Din lantana är lite strikt bara. Hopp, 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 hopp. Ja. Man kan göra. Man kan gå här över. Det är ju fint bra. Hoppa tälten. Ja. Nu har vi såna här. Ylva, vi ska ju dra fram oss. Jag låg här i 3,5 år tidigare. Du måste väl inte trampa upp det. Det händer saker hela tiden. Både positivt och negativt. Mest positivt. Sådär, nu har vi... Ja, nu är vi ju framme här. Mm. Jag gillar den där båten du sitter på. Den är ju brutal, men det... Ja. Ja, så att han står på mars. Ja, jag kommer nog förbi med en något mer praktisk båt. För tilläggning, men inte för... Inte för boende. Det finns en sån här plock och kiva. Ja. Vi tror inte sätter på räcke också. Det är ju lite svårt att ta betalt för om man ska ha gymnast för att ta sig land. Potential. Ja. Ja. Det gör det nog på ner. Vilken pråm. Ja. Det här är stor. Ja, det är en fotbollsplan. Ja. Jag får man få så mycket. Vad det är inte sådär som har fräckta sand och sånt på? Ingen aning. Nej, det är bara byter. Jaha, du menar att den är... Jag vet inte, det har varit livfärdig. Jaha. Ja, det kan det ha varit. Med plats med bilar och sen... Ja, det här är coolt. Men jag har visst legat här länge. Flera år. Jag pratar med Janne i kortet. Hallå! Ja. Aluminium. Ja. Ja. Jag har ökat ner mycket. Ja. Jag får läsa boken först. Precis, då tagit ledigt, tagit sabbatsår och ruffa lite grann. Jag var så jävla glad över att få. Man gick över till de andra där på Pepsol, men du var ju såhär, ja, nej, vi har ju dåligt för dem och sådär. Lug i styrbrytten så får du bo där så länge du känner för det. Men jag har inga faciliteter. Det är inte bara... Jag såg under en björk kvällen innan. Ja. Gör det inte lukta så då är det okej. Jag tror vi vill ha New York slip line rugby. Mm. Jo, tackar. Har ni hatten? Okej. Okay. Hopp, hopp, New York. Och då ska man dessutom ha en side till den. För jag ser att bara tomat, skvärr och så lite skit. Och hur vill du ha köttet? Det vill jag ha medium. Medium, ja. Medium. Okej, okay, har någon baked potato på det där? Det vi ser där. Då tittar du på våra side-order som är här nere. Ja, vi har... Nej, jag vill ha potätisgratäng. Absolut. Alltså, de köpte en krona. Ja, där nöjer jag. Och där är det stopp. Det är inga förrätter. Jag ser inga förrätter som jag... Nej, jag tänkte inte sälja molentropisk drink. En liten 12 Explorer naturligtvis. Jag pushar faktiskt att ta en förrätt i gamla spisen. Gamla spisen. Och där med fiskbytan. Och sedan fiskbytan som de har sagt till. Och hade du haft färan dit, då hade du varit klockan. Då är det över. Då är det över. Ja, det blir bra.
sitter i njuren. Perfekt! Vi ses sen! Vi ses! Ja! Det är så jävla gott med den här morgon! Ja, den kom utan att man behövde göra så jävla mycket pyssel för att få till det. Ja. Den är fraktare nu. Ja. Jag tänkte jag är beredd att... Där! Ja. Så där, det gick ju alldeles fantastiskt. Nästa gång skaffar jag pudel. Ja. Hej! Ja, tack. Hej då. Så mysigt. Ja. Barn är fortfarande ombord. Ja, ja. Ja då. Vi har utfodrat... Och Djurgården. Tack. Djurgården är så. Och så den här va? Mm. Tack för att du går då. Tack för att du går. Det var öppet i alla fall. Mm. Försöker du syka min macka eller? Du, det var en macka. Mm. Oj. Ja. Det fanns en hamn här. Det... Nej. Så då tar vi varsin sida. Jag tror den räcker. Vad ska jag göra med? Vad går åt sidan? Ja, det. Nära dig. Ha det bra.